Hej, nu är vi på ett ställe som heter Capricorn Ponds Holiday Village. Och som ni hör på namnet så är vi på Capricorn Coast här i Australien. De tillhör kedjan The Big Four. Och som man kan göra här, man kan bo i husvagn, man kan ta med sig sitt tält. Eller du kan hyra stugor. Så finns det massa olika storlekar som passar dig beroende på hur många ni är. Hur många ni vill bo här. Strunt samma grej, ni kan bo här. Och de har en fantastisk mysig pool här. De har ett lekland för barn. Du kan hyra trampbilar om du känner för det. Och det har man ju både kul som barn och som vuxen. Bara 5 minuter härifrån ligger en fantastiskt vacker strand. Du har i receptionen har du en liten kiosk. Så är det så att, för det är en liten bit alltså ut till själva stan. Så det bästa är att det bästa är nödvändigaste. Du har de här i receptionen. Personalen som arbetar är väldigt trevliga. Och har du några frågor eller någonting du undrar över så är det alltid bara att gå till dem, för de är supertrevliga. Lägenheterna, de är utrustade med det du kan tänka dig. Du har dina möjligheter, du kan koka din egen mat och om du känner för det. Det är dubbelsängar och det är våningssängar, passar allt. Du har dusch, allting. Väldigt mysigt, väldigt, väldigt rent här, tycker jag är väldigt viktigt att säga. De har barbecue-ställen där du kan ha och grilla med dina vänner om du känner för det. Och snart så ska jag hoppa i poolen och det ska bli väldigt skönt och sen ska vi ner till stranden, så vi hörs senare. Hejdå!